Hej Hannes. Ja. Välkommen hem till mig. Ska jag bara titta kolla? Ja. Jag heter Håkan En. Jag är med i filmen Watch the Sky, som den heter på engelska. Uno hade en teori. Att varje gång som SMHIs prognoser slog fel så berodde det på att jordens gravitationsfält blev påverkad av något. Ett UFO! De är inte bara gubbar. De hade hjälp av en ung tjej. Tänk om det bonden såg var det som pappa har letat efter hela tiden. Ska vi ta den här omröstningen på en gång så kan vi släppa den sen. Då ska du få se hur det började. Hela min så kallade skådespelarkarriär. Här, januari står det här 1980. Helt plötsligt så i ortstidningen, i Vimby-tidningen där, så stod det att Rune Formare från SVT2 skulle göra en singelpjäs som hette En bussfärdig dimma, och de behövde lite statister där då. Så jag åkte in då till Vimmerby stadshotell där de skulle då ha statistuttagning då. Och sen tänkte jag inte mer på det då, för jag tänkte jag får ju inte det, så det var ju meningslöst då. Men sen ringde de någon månad efteråt och så sa de så här: kan du vara ledig en månad i januari? Och efter den dagen så var jag inte arbetslös en enda dag fram till 93 när jag var tvungen att sluta då. För jag var sjuk och dålig. Ja. Och sen nästa karriär. Jesper ringer till mig och sa: du, de behöver någon gammal gubbe i min film här som vi håller på med Crazy Pictures. Så det är klart jag kan vara med lite då. UFO Sweden som vi hade premiär för 3 år sedan va? Men det var märkligt, det var jättemärkligt att börja filma och jobba som skådespelare efter 30 års frånvaro. Det var som att spela på ett ostämt piano. Varenda replik lät för jävligt. Men sen efter något år så började det gå ett rykte om att den eventuellt skulle dubbas då på engelska. Och det roliga tyckte jag, det var att amerikanerna ville ha de svenska rösterna, de svenska skådespelarnas röster. Så då var det till att sätta igång och lära sig engelska. Och sen så var det ju då Watch the Sky som vi ska åka till Los Angeles och se världspremiären på nu. Det var den första långfilmen i världen som är dubbad till engelska med svenska skådespelare. Och så har de med den här AI-tekniken ändrat våra munnar så att de ska vara synkade, helt synkade med det engelska uttalet. Så livet tar sina krumelummer, vill jag säga, krumelummer. Häng mig upp, för nu måste ni sätta igång och packa, förstår du. För att det är en lång resa och jag ska vara borta en hel vecka. Och det blir banketter och Gud vet vad. Och kanske bada också, det vet vi inte. Så jag får kanske ha med mina badbyxor också. Så kom upp här, nu ska vi titta. Den här hade jag tänkt att ha lite mer till vardags då, när jag bara liksom går omkring och... Men sen har jag den här. Den här köpte jag när jag var spela golf i Spanien 1990 tror jag. Men till själva premiären då så måste det bli det här då, tänkte jag då liksom så. Sen har jag ju då alternativ då. Den här, jag klär så bra i grönt nämligen. Och sen kanske man ska vara lite så här bara, du vet, på beachen då. Här hade jag tänkt att ha skor och lite annat. För mitt största bekymmer är ju faktiskt hur det ska gå med snuset. Alltså. Annars får man väl köpa deras tuggtobak där, som du vet. Nu är vi ju faktiskt på Arlanda. Det är tur att man har med sig de här resledaren. Det är lite svårt att ta in att vi är på väg till Los Angeles. USA. Jävla tempo. Det är lite skillnad än barkvägen det här. Ja, titta där du. Där har vi.
Ja. Jag är inte typ förvånad över hur billiga rusen var de här som brann in där. Det här var sjukt. Ja, för fan. Hur många timmar har jag varit vaken nu? Klockan är 25 timmar eller något kanske. 25, nej det räcker inte, 26-27 timmar har jag varit vaken. Ja. Det är tufft att vara filmstjärna. Ja. Vi ska klockan 09.00 var vi Flawless. Och då ska vi bara hinna hälsa på alla, kika runt lite. Och sen klockan 10 börjar alla pressgrejer. Eller får vi mat där? Nej, inte premiären och ingen mat. Nej, det är ändå käka innan vi åker hit. Käka lite, byter om, snofsar till oss. Det är att Håkan får Hoppar i en slås. Uber Black och sen drar vi på. Gå försiktigt Håkan. Vad gör du annars nu då? Nej, jag går mest omkring i mitt Pompeji, ibland ruiner och trampar runt i resten av mitt liv. Får jag ta en snus? Ja. Ja, det är klart jag måste. Ja. Det var så här va. Att jag var på en utställning i Tyskland. Så såg jag en figur, det var en kvinnokropp bara så här. Så gick jag ut och kollade om det finns något i salu då. Och en ganska precis likadan figur som jag hade sett där på den utställningen där. Den fanns och den kostade 600 000. Och då tänkte jag, nej nu köper jag lite lera så gör jag en själv. Så nu får ni komma in i mitt museum här som jag har då gjort det. De som är lite konstkännare ser ju direkt vem jag tycker om. Och det är ju Giacometti och hans smala figurer. Och sen gjorde jag förstås en greyhound. Ja. Ja. Det är min greyhound. Jag får gärna te också. Det är 4 te. Det är bara hälla upp. Vad hände nu? Ja, jag fick spillde pizzaolja på mina byxor igår. It's a bit weird. It's like Nice to meet you. and I feel like I know you guys intimately. Except staring your faces. Yeah, I do. Sen är vi på Flawless kontor. Där de har gjort all vuggning. Så det känns jättespännande att se hur det ser ut och vilka de är. Jag ser ungefär 40 skrivbord med bara en person som jobbar. Så jag vet inte riktigt om upplägget där. Är det press? Amy. Liam. Vad säger du? See chef, you know this. Oh, we're ready, right? We're ready? Yeah. Ready? Yeah. Let's try it. The idea that look, we can keep all the greatness of the film, but open it out to the wider audience with new technology. An American company coming with this idea of a new technology, and we kind of, will this work? Our first and only request when you had the first meeting was, can we bring back the original cast? That was a deal breaker for us. So yeah, we had a blast, and I think the English version. I mean, it's. I think it's better. With a small O. Håkan. Love it! It's the best my Swedish has ever been. Oh no. Det känns så konstigt där. Det känns jättekonstigt. Håkan och jag, vi träffades på Östgötateatern för en massa år sedan. När jag började på Östgötateatern, då jobbade Håkan där. Marknadsavdelningen jobbade han. Han var alltid jädrigt pratglad. Så fort man träffade honom så hade han alltid någon historia att berätta. Och han spelade alltid alla roller i sina historier. Sen visade det sig efter ett tag jag hade jobbat där att Håkan hade jobbat som skådespelare på teatern innan. Och frågade varför han inte gjorde det längre. Men tydligen så hade han hade haft det tufft. Jag kommer ihåg när Victor frågade mig en gång så här, har du någon som du skulle kunna tipsa om, frågan, som skulle kunna spela i tjatig jävel?
Ja, men då tänkte jag direkt på Håkan. För Håkan kunde också dyka upp när man hade som mest bråttom också och berätta långa historier. Och man bara, nej, för fan, nej, Håkan, helvete. Och på den vägen är det. Nu sitter Håkan i Los Angeles. Där kommer de. Yes! Yes! How about that? It's on. Oh, no, with this handsome man. Where are you guys from? I don't know. Good answer. Have fun. Thanks. Good work. Thank you. Come on. Avstås det. Hittar du hittat en gång, Håkan? För jag menar, alla vet ju hur det känns att komma tillbaka efter en 5 veckors semester. Men nu pratade vi inte 5 veckor utan 30 år. Att inte få åldras som skådespelare utan liksom, här är jag 35, 93 och där är jag 68. Men det är någonting som jag har funderat jättemycket på. Vad som hade hänt om jag hade kunnat fortsätta som skådespelare fram till jag hade varit 61 då, när man kan gå i pension då. Nej, jag var ju så sjuk i hepatiten då. När jag var barn så opererade de ju på Karolinska då. För jag har ju den här magsjukdomen Ursulus colit då. Och jag fick så mycket blodtransfusioner då. Så jag var nersmittad med hepatit C då. Och i slutet på 80-talet då började jag ju märka att det var någonting då. Men det var ju ingen som visste vad det var för fel på mig. Och så att jag var ju sjukskriven, så jag gick ju omkring med hepatit C i 38 år. Men just den där tröttheten och muskelvärken och ja, psykiskt dåligt mående överhuvudtaget då. Och sen började en riktig otäck resa med de här medicineringarna som var för jävliga då. Så den saken är klar, att utan hundarna vet jag inte hur det hade gått. Det vet jag inte. Så c'est vi som det heter då. Så är ju livet, och nu hamnar vi här och nu ska vi åka till Hollywood. Så är det i alla fall. Ja. Gud vad jag har pratat du. Kunde du inte sova? Nej, tyvärr kom inte ner. Nej, men nu får jag ju väck i där igen. Aha. Så. Showtime. Nu är vi på väg in här, va? Ja, det verkar så. Ja, men vi har väl inga biljetter. I have not seen the picture. No. I hope you like it. Me too. Feedback down. Yeah, you can pick it. Yeah. All right, so if you guys could both say your names and your role. My name is Ina Stolterau and I play Denise. Ja, jag måste liksom andas. Ja, nu börjar du det. I heard that you learned English for this, which is very impressive. It's very, very impressive. And we've been staring at your face for a long time, haven't we, guys? Yeah, we've been... Sorry. Yeah, no, it's beautiful. We've been staring at your beautiful face. This is against everything we stand for. If you leave now, you will never see me again.
Hear what I say. Only one each, in case more people come. Olga, you don't speak English that much, do you? He doesn't even get a microphone. It's amazing the work you've done on this movie and just going back and just nailed it. It's amazing. Big applause for Håkan. Det har varit en fantastisk vecka. Det har det verkligen varit. Massor med underbara människor och de verkar uppskatta filmen och ni har varit suveräna och resa ihop med. Så här sociala har jag inte varit på. Jag kommer inte ihåg när. Och jag är förvånad att jag har varit så duktig. Galen. So, Chinese, up and down. Yeah. Big. Vad säger du? Jag säger att det här är väl slutet på vår rundresa här i LA med Kryckmongot. Och jag kan väl säga så här att... hur många solar ska vi ge det? Ja, det får nog 5 av 5. Nu är du tillbaks. Ja, det är helt makalöst. När jag vaknade i morse, då var det fredag. Men då var det lördag här. Men sen när jag hade passerat Grönland, då var jag också i lördagen. Förstår ni hur vi har det här? Det gör inte jag. Tog du husnyckeln? Ja, jag har den också. Ja, det är jättekonstigt.